träna. Vi ser här bakom oss hur det cyklar, crosstränar, ja, löpband och väldigt mycket folk. Är det så mycket folk om måndagarna? Ja, än så länge har de inte kommit. Det brukar vara mycket, mycket mer. Men om en timme är här nu dubbelt så mycket folk. Jag ser här inne det är en blandad skara. Ja, nu på kvällarna är det ju mycket unga människor som tränar. De äldre går ju kanske inte så ofta på kvällarna, utan de kör mitt på dagen eller på morgonen och förmiddagen. Om vi går på de äldre som då är här på morgonen och sånt, varför ska de träna? Alla, de som har mest att vinna på att gå och träna på ett gym, det är faktiskt folk som har fyllt 50 och längre upp i livet. Där kan du ganska så snabbt börja förenkla din egen tillvaro genom att du får inte ont i knäna när du går i trappen och allting blir mycket lättare. De ålderskrämporna som vi kanske får om vi inte är fysiskt aktiva, va, de försvinner ju mer eller mindre eller blir mycket, mycket mindre av det i din vardag när du tränar. God morgon, Arne. Vad gör du här så tidigt? Jag har det så här frukost. Frukost? Men detta är ju ett gym. Ja, men då får man ut oss ju. Va? Vilka är det som kommer hit? Ni är några stycken som är här tidigt. Jag har varit här klockan 5 och då stod ni ju ryckte i dörren. Ja, vi är en kvart i 5 ungefär. Man kan ta plats i kön ju och komma in ju. Hur ofta har ni mackor? Är det bara en gång i veckan? Ja, vi har på fredagarna. Ja, det var avslutning på veckan. Och... Vem är det som gör det? Är det du som gör det? Ja, bra mackorna så... Hur kan det vara? Är du kock? Ja. Avlagd. Avlagd kock. Vad blir det för goda mackor idag? Ja, det är med ost och skinka. Och så gurka, tomater och på dem. Så att vi ska följa de här gubbarna. Jag har varit här på morgonen och vi ska väl säga nu när ni käkar frukost så ska vi prata lite med dem. Så Arne, fortsätt dyka. Ja, tackar. Ja, det var två stycken smörgåsar som jag fick här på morgonen och klockan är 6:30. Men här är några andra som har, jag vet inte, jag brukar säga att de väcker tuppen i alla fall. Men vilka är det vi har här runt om bordet? Arne Andersson. Ulf Kristiansson. Bosse Sandberg. Sven-Åke Nilsson. Lennart Persson. Och det är det här gängen som står och rycker i dörren klockan 5 som ni har sett här på filmen när vi startade. Men varför är man här så tidigt? Ja, det är skönt. Sen har man hela dagen orört. Men inte var, är det var... Tre dagar i veckan. Måndag, onsdag, fredag. Men är det samma gäng? Men du äter inte mackor var gång? Nej. Är det bara idag när det är lite fest? Ja, det är lite fest. Ja. Men Arne, du har gjort mackorna. Hur dags är du uppe då? Ja, vid 3-tiden.
ta den här Nautilus-metoden. Vilket gör att du kan träna ett pass, ska inte ta mer än ungefär en halvtimme. High intensive träning som är så populärt idag. Ja, det började vi redan på i början på 80-talet med. För det är Nautilus koncept, high intensive träning. Du ska inte slarva när du sitter i maskinen. Du ska göra mjuka, fina rörelser. Men du ska inte stå och prata för länge mellan maskinerna. Utan du ska gå från maskin till maskin. Så ungefär en 30-35 minuter ska ett pass ta. Och det fina med det är att då får du ju tid att sköta lite konditionsträning innan också. Då har vi pratat om de äldre. Vi har pratat om de där maskinerna här som man ska använda och bygga upp sig lite grann. Men de här yngre människorna som är här, jag menar vi gamla gubbar, vi ska ju bli bra och kunna kanske leva några år till med bättre muskler. Men de ungdomarna som är här, vad tränar de för? Ja, först och främst är det då för att de är mer aktiva. Va? Sen har vi ju då den andra biten som inte de äldre tänker på som har med idealen att göra. Va? Att du ska se ut på ett visst sätt och du ska vara så vältränad som möjligt. Om man ska hålla sig i form och man ska ha ett visst figurideal och nå upp det. Va? Och det får man ju betydligt enklare då genom att träna på ett gym. Så att det är väl en av de största. Jag tror inte det är många ungdomar som har tanken på hälsa när de går in och tränar. Utan det är nog mer andra ideal som ligger. Nu är vi ute med den här styrketräningsmaskinen. Hej, vad heter du? Jag heter Kadea. Varför tränar du här ute? Jag tränar här för jag bor nära. Och annars hade jag bara legat hemma på soffan. Är ni ett gäng som kommer ut här? Ja, vi brukar oftast komma 2-4 personer. Det känns bra. Ja. Blir du snyggare nu? Man ser förändringar på kroppen, ja. Man ser förändringar på kroppen? Ja. Ska vi fråga de andra här också? Ska vi inte det? Jo, hej. Blir du snyggare? Ja, eller jag tycker det. Är det du själv som tycker det, eller killarna? Jag tycker det själv. Vi kollar mig inte här, va? Hej. Vad heter du? Edona. Ja. Blir du snyggare? Ja. Jo, det gäller att träna bra. Och så mår man bra? Ja, såklart. Det är det viktigaste, att må bra. Tack ska du ha. Tack själv.